Ja, det var lite jobbigt faktiskt den dagen man sa till att nu tar jag lite break, och de flesta trodde jag att man hade slutat, va. Men det var inte så mycket åt, utan som jag säger, nu ser jag positivt på nästa säsong, och som jag ser det, kanske man spelar något år längre nu än man kanske har gjort om man inte har tagit det här breaket. Det lär dröja innan han spelar kändisgolf på heltid, Peter Forsberg. I kväll var han ett av 14 NHL-proffs som spelade välgörenhetsmatch i Timrå. Spelglädjen är tillbaka. Det är ju alltid det där innan matchen man tycker att det är kul. Man har kul på träningarna och man jobbar mycket hårdare. Och som när man har ont i fötterna, man får kliva av träningen direkt till slut. Och det var inte kul, utan det här med glädjen, speciellt, det är inte bara när man är äldre utan när man är yngre också. Det gör dagarna så pass mycket enklare och livet mycket enklare och mycket roligare också. Synen på att ta ett break så här, hur ser ligan på detta? Jag vet inte, det var ju nästan första gången som har gjort så där, och jag vet inte, man har fått lite, det är både på gott och ont, va? Många säger att det var starkt att kunna ta ett sånt här beslut att bara säga nej till pengarna och vila i kroppen, va? Men de andra säger att du har ett kontrakt, du ska spela och sådana grejer, men jag vet inte, på personligen tyckte jag det spelade inte med någon större roll, utan jag ska vila min kropp och då får folk säga vad fasen de vill. NHL-proffsen kallar sig Icebreakers och samlar pengar till en stiftelse för sjuka och handikappade barn. Peter Forsberg spelade fram Marcus Näslund två gånger om, men Timrå vann med 5-4. Det är inte lätt att spela oavgjort på beställning. Nej, det skulle inte bli jag. Vi tänkte vinna, men vi fick spö då. Det dröjer några år tills du är tillbaka i Sverige på allvar. Ska jag helt alltså hoppas att jag blir kvar ett par år till, men vi får se vad som händer. Jag tar ett år i taget, att det är kvar, ett år kvar på kontraktet. Vi får se vad som händer efter det.